Kessel. Ja, det kör mausoleumet och myser ner i kryptan. Jag tror trånga fuktiga utrymmena. Ja, det finns. Vi ser rätt mycket vapenlådor ner också i. Vill ni ner i kryptan eller Kessel? Jag känner lite Kessel, ja. Jag med. Jag kör kryptan och kommer till Kessel sen då. Ja, ni går upp där. Jag gör det där. Ja, det är fler som tänker som vi. Ja, det är mycket folk där. Jag går in i huset här. Jag går in. Ja, jag de går tar in här, första ja. Bygget där. Det här blir hårt. Sindri, rakt ner i. Det blir hett. Det är en ovanför dig. Fan också, jag missade en gång. Failar. Här finns en granatkastare och jag har en granatkastare redan. Så att. Ja, men det är där partiet jag kommer. Granatkastare i kryptan, det är smask. Här ser vi en snubbe. Granatkastare och Strella. Estrella. Chips. Ja, Estrella betyder ju stjärna på spanska. Vad ni är där nere håller på med, jag är fan uppe på Castle och rockar. Ja men du, det var hett där kan jag säga. Ja, vi får väl joina. Vad sa du sin bild? Ja, fan, det jag kör en decoy grenade till Castle och se om det är någon som reagerar. Vi får se om man lyckas med det här. Ja! Ja, kom igen då. Nu ska vi se om det kommer. Ja, jag lyckades inte med det där. Ja, det är. Kör. Jag gissar väl på att de är här inne, va? Move in here. Är de det? Jens, kan du bekräfta? Jag ser dem inte. Nej, jag har inte sett dem. Jag var ju där inne när jag var förbörd. Här nere är de! Du vet på bottom hål igen! Okej. Okay. Jag körde en decoy grenade på dem och så sprang de ner och skulle kolla läget. De är nere vid ammo-depån där. Jag ser den. Oh, här är någon som har lagt en mina. En var här nere i stallet eller vad fan det är. Stallet, ja. Det blir perfekt. Åh, nu får jag lägga en. Stallet, är han kvar där eller? Jag vet inte, han kan ju gå in i huset därifrån också. Vad är ni på andra sidan i Castle på insidan eller? Jag är på Castle där på torna igen. Ja, jag kommer upp. Eller? Jag hör dem. Är de du, de har lagt ut miner här så gå inte där. De är plagg upp för tornet tror jag. Jag springer på taket igen, så jag är typ ovanför dig nästan. Ja, jag hör under mig. Under mig, Jens. Ja, det kan man göra. Nej, jag är under dig! Jag fick en. Här är han! Jag fick han! Och det är så jävla skönt av mig. Vad är som låter? Jag vet inte, men det var bara. Det var. Nej! Det sitter en kille i hörnet här och tittar ner i golvet! Åh! Han sett allt! Fy fan! Jag låg i ett hörn och laddade om, han typ tittar på mig. Han måste ha gått AFK. Åh, okay. Fy fan vad det var läbbigt. Jag går upp på tornet. Han kanske bara hoppades på att du skulle se han så det blev en ja, men det var som att han gjorde strutsen liksom. Jag finns gjorde inte. Strutsen? Ja, men han försökte göra den. Han bara tittade ner i golvet. Jag är inte här, jag är inte här. Vi går på loadouten. Vi kan ställa UAV, jag går upp på taket. Nej, jag tog bara lämna ner. Nej! Nej! Jag täcker dig, Pelle. Jag går upp i tornet. Kommer och rätsar. Sin brydde sig väl! Ja, oh, så. Kan jag ens komma till dig där? Se, är du där? Där är du. Du är där.
Jag har ingen ammo till någonting. Nej. Någon skjuter på mig. Någon skjuter på mig. Jag vet inte vart ifrån. Jag vill också loadouta. Jag gör det. Jag försöker täcka härifrån. Ingen sköt på mig, så det är väl relativt safe. Nu ska vi se. Det blir... Det blir sniper. Det blir sniper. Rala RPG här. Nu är det ganska schysst. Oh, här har vi ju handla. Ja, jag kommer igen. Durable, då måste jag fixa. Var beredd på den. Kommer en gasrotation om en stund, så får jag börja det om du kan. Ja, jag lägger arm, ammo här. Jävlar, det blir att ladda upp. Nu jävlar. Man skulle ha köpt en till också. Jag tycker att kastan tycker jag. Kan... Jag har typ råd. Kan vi köpa Yui? Det hade varit fint innan vi roterar. Kan vi droppa pengar? Jag kastar pengar där. Ja, här. Cash där. Oh, nu kommer bort strike. Yui. Pappa Yui. Ja, de drar den på, rakt på oss. De vet vart det är. Kolla vart den kommer ifrån. Okay, då ser ni vart de är. Ja, från den direction. Yes, vi går vidare härifrån. Vi roterar ut här, va? Kommer den här, kommer den här. Ser ni inte? Han försöker rotera och ta oss på sidan. Ja, jag roterar upp här. Jajamän. Jajamän. Kör counter-rotate. Ser han inte? Nej, jag ser inte heller någonting. Jag börjar på andra sidan. Älven höll på att säga. Ån. Ja, jag går. Nej, jag går på taket! Jag går på taket! Vänta här! Ja. Han stod och kikade på oss. Jag vet inte hur vi ska göra det. Vad planen är. Ja, när går på över det då kanske. Ah, han är svag på taket. Ressa, jag täcker. Nej, det var hon nere där. Ja. Vad är planen? Ska vi gå längs väggen då, eller? De vet skjuta på oss om vi går längs väggen. Ja, exakt. Rör er åt det här, det bygget. Ta. Ja. Jag tror att det här är risky som fan, men... Ja. Men helst vill man ju också att man kan skjuta ner på folk. Du kan ju gå inne i bygget här. Ja. Loota upp lite grann. Top plates behöver jag i alla fall. Förbered dig för nästa fight. Jag har armorbox. Jag har armorbox. Recon drone som jag drar. Täcker ni mig där bara? Ja. Ja, kollar du taket med den eller? Ja, jag kollar runt bara så att är vi... Ja, det är lugnt där. Han är kvar. Han är själv där uppe. Han är själv där uppe. Men då pushar vi han. Okej, då pushar jag upp från det här hållet. Ja, vi pushar upp på snöret här igen. Jag ser han. Han är weak. Ja. Jag kommer upp på snöret på höger sida. Jag roterar höger. Jag följer med dig, Jens. Ja. Nu jävlar. Jag går på. Jag är på taket. Ja. Och vi kommer upp på andra sidan. Nu försök att skaffa lite uppmärksamhet där nu, Pelle. Skjut bara lite. Okej. De såg mig jävlar den här bilen. Han har inget plates kvar. Jag ser han. Han är svag. Ta han. Han roterar höger, ja precis. Han hoppar ner. Han har polar som landar. Ja, AFK den där, AFK. Skit i honom, han är nere här. Ja. Någonstans nere här. Han gick inte runt här då? Nej, han hoppar ner, jag såg han hoppa ner. Ja. Jag tror, jag har ingen aning, han kan ha gått någon av dem. Liknande, men vi skiter i det, vi håller taket. Armorbox här. Ge inte bort den här positionen. Yes. Där var det någon som droppade på den här sidan. Rakt ner ute på gatan. Där, har det freaky. Yeah. Nej, han är död. En till. Ja, det är AFKs. Där skjuts det från... Andra taket. Ja, där borta någonstans. Han är svag. Han är svag. Ja, försöker jag testa det. Ja, precis. Spring och gömma. Ja, stick. Spring. Igen, vänd om och skjut ännu mer. Vi ska nog rotera vänster, vi ska inte skjuta på den där på långt håll. Jo, jag har sniper. Okej.
Det är helt perfekt. Bara lite uppmärksamhet på dem så. Ja. Här kommer den, här kommer den. Nej man. Tack, tack. Han är down, han är down. Vi har den. Jag är down man, jag är down man med igen. Ska se om jag kan avsluta. Nej, fan missa. Han spolar det där. Han är knäckt, han har ingenting kvar. Jag hade läge med granatkastare där. Jag kör self-revive. Har vi någon mer? Nu kommer de, de hoppar, de sticker. Free kills, kom igen. Ja. Vi gasar då. Ja, jag träffade någon jävla där nere. Okej, men jag behöver ammo. UAV Town kan inte nyttja, vänta pengar nog för det. Ja, jag behöver också ammo. Fan, där är de, de rör sig upp på taket. De kommer upp på taket. Vi tar här då. Vi går vänster, vi ser vänster på taket. Hörru, upp här då. Ja, bra. Okay. Space. Oh! Här kan du åka upp igen om du missar. Nej, de är under mig! Jag är träffad mot en jävla. Då kommer den. Skjuter mig igen! Jag kom precis upp på taket. Kör UAV. Ja, det är folk. De redeployar upp på taket! De kommer uppifrån! Nere på golvet, tre stycken, jag fick en redo. Nej, han fick mig! Pelle, ta honom, han är svag. Vart är han? Han är på taket, ovanför mig. Här. Ovanför på taket. De kommer upp nu i trapporna. Nu pushar de. Kommer en nu från himlen. Bredvid dig, Per. Shit. Nu, jag hör dem ju. Pelle! What the fuck? Ladda om. Den där mina kommer döda dig också om han kommer in. Ja. Jaja. Du kan flytta den. Du kan gå fram och trycka fyrkant och sen kan du kasta ut den här länge. Gör det. Jag måste ju dra snart. Gör det med en andra. Då kommer de. Redeploy måste du göra. Jag hör dem. Där är han. Där. Låt oss fortsätta, Pelle. Stick ut bakom dig. I told you. Yeah. Var skulle jag lägga den? Jag fick inte lägga ut. Fan. Oh god. Foreshadowing. Det är såhär, don't deploy on yourself. Ja, men jag tror jag ska hinna runt den där köksön där och lägga den bakom. Pelle är självmordbombare, han lägger minerna på sig själv. Ja, de har ju 100% accuracy. Man sprängs alltid. Ja, exakt. Och för mer så är de på fallet.